Då har vi matchens första utvisning. 2-3-1 in på matchen så blir Stockholm All-Stars spelare nummer 88, Vilja Persson, utifrån 2 minuter för Hooking.
Offside.
Ekman går in i första perioden så utökar Tone och i sin ledning med dem nummer 21, Emil Lund. Han assisteras av nummer 40, Theo Lindstein. I första perioden drabbas Stockholm och Stockholm lagfrans. Tummen på Eriksson Dice och resten av nummer 23, Filmen Arlingsson. Thank you.
Femte träning i första perioden mellan Bastoria och Lars av en utvisning. Och det är nummer 68, Merke Gersön, som får sitta två minuter för det. Okej. Stockholm och Oslo spelar med fem spelare på banan.
få utöka tonen och orange inledning med till 3-0. Målskytt nummer 28, Viktor Råström. Han assisteras av nummer 87, William Larsson. Sök nummer 13, Noel Nord. Så tar Torden Reinhardt
ett mål till 4-0 och det är nummer 87, Lilian Larsson, som assisteras av nummer 13, Noel Nord. Thank you.
Thank you.
Ja, det var den matchen slut och den slutade 5-1 till Torden Orange. Skott som flicker i andra perioden, 12 till Torden och 8. Skottstatistik för hela matchen, 24 till Torden och 16 till Stockholm. Kan båda lag ställa på varsin blå linje, tack, och ta av er hjälmarna. Som sagt, efter en attack kan ni stå på varsin blå linje och ta med hjälmarna.